Hej och välkomna till lektion 1 Den individuella arbetsrätten i moment 7, Arbetsrätt i kursen Privatjuridik. Arbetsrätten är tillsammans med konsumenträtten och hyresrätten de främsta exemplen på social skyddslagstiftning. Arbetstagaren har av lagstiftaren ansetts vara den svagare parten i ett anställningsförhållande på ett sätt som motiverar ett särskilt skydd. Arbetsgivaren har i de flesta fall större resurser att ta till om parterna skulle hamna i en rättslig konflikt. Arbetsrätten regleras främst i lagen om anställningsskydd, LAS, lagen om medbestämmande i arbetslivet, MBL och genom kollektivavtal. Arbetsrätten är ett kontraktsrättsligt område som reglerar arbetsgivare och arbetstagares rättigheter och skyldigheter gentemot varandra. I arbetsrätten finns ytterligare parter nämligen fackliga organisationer som kan påverka relationen mellan arbetsgivaren och arbetstagaren. Det sker framförallt genom att en arbetstagarorganisation sluter ett kollektivavtal med arbetsgivaren eller arbetsgivarens fackliga organisation. Arbetsrätten berör alltså två avtalsförhållanden, ett individuellt och ett fackligt, även kallat kollektivt. I den här föreläsningen kommer vi att fokusera på den individuella arbetsrätten. Anställningsförhållandet Ett anställningsavtal behöver inte ha någon viss form. Avtalet kan med andra ord ingå skriftligen, muntligen eller genom konkludent handlande. Det här regleras i avtalslagen. Däremot kräver 6 c paragrafen i lagen om anställningsskydd att arbetsgivaren inom en månad från det att anställningsförhållandet påbörjats skriftligen meddelar arbetstagaren alla villkor som är viktiga att känna till i anställningsförhållandet. Arbetstagaren ska utföra arbete på de villkor som följer av avtalet utbyte mot överenskommen lön. Parterna kan dock inte avtala helt fritt om anställningsvillkoren. Reglerna i den individuella arbetsrätten anger nämligen vissa minimirättigheter för arbetstagaren det kan exempelvis vara regler rörande uppsägningstid, vad som krävs för uppsägning eller avskedande, vilken rätt till semester, sjuklön och föräldraledighet som den anställde har. Om ett anställningskontrakt uttrycker villkor som i jämförelse med LAS är till nackdel för arbetstagaren, då gäller lagen. Däremot finns det inget som hindrar parterna från att avtala om villkor som är gynnsammare för arbetstagaren som till exempel extra semesterdagar eller längre uppsägningstid från arbetsgivarens sida. Se två situationer nedan och bestäm om ett anställningsavtal har skapats. Kalle går på arbetsintervju, varpå chefen säger i slutet av mötet “Kan du börja direkt?” Kalle svarar att han absolut kan börja direkt, men behöver han inte skriva på något? Chefen säger “Nej då, här litar vi på varandra. Den andra situationen. Mohib går på arbetsintervju och chefen säger att han nog får, får jobbet men att han återkommer i början av nästa vecka. Mohib som är väldigt sugen på att börja jobba går ut i verkstaden direkt efter intervjun och börjar arbeta. Chefen kommer i slutet av dagen och ger en tumme upp till Mohib. Pausa videon och fundera på i vilken eller vilka av dessa situationer har ett anställningsavtal skapats? Rätt svar är båda situationerna. Eftersom ett anställningsavtal inte behöver vara skriftligt utan kan vara muntligt så kan då Kalles exempel eh, antas att ett anställningsavtal har skapats eftersom de har kommit överens. I den andra situationen så skapas ett anställningsavtal med hjälp av konkludent handlande. Mohib går in och börjar arbeta i verkstaden och chefen ger en tumme upp vilket betyder att chefen, utan att säga någonting, har accepterat att anställningsförhållandet har påbörjats. Arbetstagare eller uppdragstagare. Arbetsrätten reglerar arbetstagares rättigheter och skyldigheter. Frågan om vem som ska anses vara arbetstagare är alltså central. Den som utför arbete åt någon annan utan att räknas som arbetstagare brukar kallas uppdragstagare. Något förenklat kan man säga att ju större mått av självständighet personen har i arbetet, desto starkare talar det för att han eller hon ska anses som uppdragstagare istället för arbetstagare. Lagen innehåller ingen definition av vem som ska räknas som arbetstagare. Begreppet har istället preciserats genom domstolarnas praxis. Det rör sig alltid om en helhetsbedömning, men nedanstående faktorer brukar känneteckna en arbetstagare. Att arbetet utförs under arbetsgivarens ledning och kontroll. Att arbetsgifterna anvisas efter hand istället för att röra ett på förhand bestämt avgränsat uppdrag. Arbetsgivaren står för bland annat utrustning och lokal. Arbetsförhållandet är varaktigt. Arbetet ska utföras personligen. Personen som utför arbetet ingår i arbetsgivarens organisation. Som exempel på uppdragstagare kan nämnas hantverkare med egen verkstad eller författare. En uppdragstagare kan inte dra nytta av de skyddsregler som finns för arbetstagare. Rättsförhållandet mellan uppdragsgivaren och uppdragstagaren ses istället som ett vanligt avtal. Parterna har med andra ord bara de rättigheter och skyldigheter som de har avtalat om. Den kanske mest grundläggande konsekvensen av att inte ses som arbetstagare är därför att ett uppdrag kan sägas upp när som helst om inte annat har avtalats. De flesta människor i arbetslivet räknas emellertid som arbetstagare och skyddas alltså av bland annat LAS. I rättsfallet AD 1994-104 var frågan om en journalist som skrev i Svenska Dagbladet skulle anses som arbetstagare eller uppdragstagare Trots att journalisten medverkat i tidningen under många år och fått viss utrustning av tidningen fann Arbetsdomstolen att han var att betrakta som uppdragstagare. Anledningen till detta var bland annat att han endast skrev en enda typ av artiklar, tv-recensioner, för tidningen, inte arbetade i tidningens lokaler och hade uppdrag även för andra tidningar. Anställningsavtalets varaktighet. Som huvudregel gäller ett anställningsavtal, ett anställningsavtal en tillsvidareanställning. Det som till vardags brukar kallas fast anställning. Avtal om tidsbegränsad anställning får ingås i vissa fall som till exempel vid säsongsbetonat arbete, vikariat, provanställning om högst sex månader, praktikarbete eller feriearbete. Sedan 2016 finns även en anställningsform kallad allmän visstidsanställning denna får ingås fritt av arbetsgivaren utan några särskilda krav av det slag som gäller exempelvis vikariat, som endast får ingås för att ersätta en annan persons arbete. Den som är anställd som allmänt visstidsanställd eller vikarie blir efter två års anställning fast anställd eller tillsvidareanställd. Uppsägning En tillsvidareanställning kan avslutas om det finns skäl till det se sjunde paragrafen LAS, men då måste en uppsägningstid iakttas enligt 11 § LAS. Ingenting hindrar arbetsgivaren från att medge längre uppsägningstiden än vad som lagen stadgar, antingen redan från början i anställningskontraktet eller senare på annat sätt. Hur lång uppsägningstiden en arbetstagare är berättigad till beror på hur länge hon eller han varit anställd i företaget. Under två år, minst en månad, 2-4 år, minst 2 månader. 4-6 år, minst 3 månader. 6-8 år, minst 4 månader. 8-10 år, minst 5 månader. Och över 10 år, minst 6 månader. Uppsägning, exempel 1. Se situationen nedan och bestäm om uppsägningen har gjorts korrekt enligt reglerna i LAS. Tindra blir uppsagd från sitt arbete som fastighetsskötare efter tre års arbete. Arbetsgivaren ger henne skriftlig information om uppsägningen 15 april. informationen anges att hon ska arbeta sin sista dag den 1 juni. Pausa videon och fundera om det här har gjorts på korrekt sätt. Det här har ju då såklart inte gjorts på korrekt sätt. Eftersom Tindra arbetat som fastighetsskötare i tre år på det här företaget så har hon en lägsta uppsägningstid om två månader enligt reglerna i 11 paragrafen LAS. Den här uppsägningen är bara en och en halv månad vilket gör att den inte har gjorts korrekt. En arbetstagare får bara sägas upp om det finns saklig grund för uppsägning enligt 7 paragrafen LAS. Frågan om saklig grund är en av arbetsrättens mest centrala frågor och med tiden har en omfattande praxis skapats där begreppet preciseras. Två grundläggande typer av sakliga skäl kan urskiljas. Arbetsbrist och personliga skäl. En mycket viktig regel vid uppsägning på grund av arbetsbrist är att arbetsgivaren inte fritt får välja vilken arbetstagare som ska sägas upp. Arbetsgivaren måste följa de turordningsregler som finns i 22 § paragrafen LAS Huvudregeln är att den som sist anställdet får gå först. Sist in, först ut-principen. Personliga skäl kan vara till exempel misskötsamhet, sjukdom eller missbruksproblem. Frågan om dom som domstolen måste besvara är om det är rimligt att tvinga arbetsgivaren att behålla arbetstagaren. Domstolen ska göra en avvägning mellan å ena sidan arbetsgivarens intresse att säga upp arbetstagaren och å andra sidan arbetstagarens behov av att få behålla sitt jobb. Domstolen gör en helhetsbedömning, en prognos, om arbetstagaren i fortsättningen kommer att kunna sköta sitt arbete. Misskötsamhet vid enstaka tillfällen brukar därför inte räcka för uppsägning. Däremot kan upprepade fall av sena ankomster, frånvaro, våldsamhet, samarbetsproblem, berusning på arbetstid och liknande leda till uppsägning, särskilt om arbetstagaren inte bättrat sig trots tillsägelse. Exempel 2. Se situationen nedan och bestäm om uppsägningen har gjorts korrekt enligt reglerna i LAS. Alvin har vid tre tillfällen varit sent till jobbet. Han har också kommit till jobbet en gång och luktat alkohol. Nu vill hans chef Joel säga upp honom och meddelar Alvin om uppsägningen skriftligt. Uppsägningstiden har iakttagits. Pausa videon och fundera om uppsägningen har gjorts korrekt. I det här fallet så skulle jag säga att uppsägningen inte har gjorts korrekt. Det är dock en eh, fråga som är svår att avgöra. Det framgår inte i fallet om chefen Joel har eh, givit några varningar till exempel till Alvin och det kan vara väldigt viktigt. Om en arbetsgivare vill säga upp en arbetstagare för till exempel sena ankomster eller att man har varit berusad på arbetstid så krävs ofta flera tillsägningar och varningar innan dess att en uppsägning faktiskt kan göras. Avsked. Enligt 18 § LAS så sägs så här. Avskedande får ske om arbetstagaren grovt har åsidosatt sina åligganden mot arbetsgivaren. Ett avsked innebär att anställningsavtalet upphör med omedelbar verkan det vill säga att någon uppsägningstid inte gäller. För att arbetsgivaren ska få ta till en så drastisk åtgärd måste arbetstagaren ha misskött sig allvarligt. Bedömningen rör samma frågor som vid uppsägning. Skillnaden är att misskötsamheter kan ha varit grov, ska ha varit grov. Bland fallen där Arbetsdomstolen godtagit avsked kan nämnas följande. Arbetstagare som har misshandlat en överordnad eller arbetskamrat. Arbetstagare som har för, förbrukat en förtroendeställning genom att förskingra egendom eller visa liknande oärlighet. Illoyalitet gentemot arbetsgivaren av en arbetstagare som vid sidan av sin ordinarie anställning bedrivit konkurrerande verksamhet. Journalist som har avslöjat sekretessbelagd information. Arbetsdomstolen har i sina domar använt frasen att arbetstagare ska ha visat sig uppenbart olämplig att ha kvar sin anställning. Semester. Liksom LAS är semesterlagen tvingande till arbetstagarens fördel. Parterna får med andra ord avtala om längre semester än lagen säger, men inte kortare, enligt andra paragrafen semesterlagen. Ett semesterår räknas från 1 april till och med 31 mars, tredje paragrafen semesterlagen. Under varje semesterår har en arbetstagare rätt till 25 semesterdagar, det vill säga fem hela arbetsveckor. Undantag gäller för arbetstagarens första semesterår om hon eller han anställs efter den 31 augusti. Då har arbetstagaren bara rätt till fem semesterdagar. Vid vissa anställningar som är kortare än tre månader kan rätten till semester avtalas bort. Fyra av semesterveckorna ska som huvudregel kunna tas ut under en sammanhängande period under juni till augusti. Det var allt för den här gången. Vi ses igen nästa gång. Hej då!